för mig sen när jag började rida serier så är det ingenting annat än en uppbyggnad. Det är busig då. Så är det ingenting annat än en uppbyggnad för mig. Så när jag har börjat och gjort byterna och de är fina så börjar jag med att gå på en liten trekvartslinje. Och så tänker jag försöker titta rakt fram och så försöker jag byta utåt. Och då räknar jag inte byten utan jag väntar tills han väntar och så byter jag. Det som är bra att göra på trekvartslinjen är att man kan ju liksom hålla på med det hela tiden. Så jag kan rida vidare och jag behöver inte stanna och jag behöver inte liksom få panik. Att han inte väntar. Väntar, inte räkna och byt. Bra. Vänta, här kan jag också byta ut. Och så stanna lite för vändgalopp. Därför att då lär man också hästen att vänta. Många hästar när man börjar göra serier blir lite pigga. Och då blir det lite svårare.